Louise Karlsson! Och Stefan Holm med Pernilla Wiberg! Programledare såklart, Lasse Holm! Allihopa, hjärtligt välkomna ska ni vara till Dobbidoo igen. Höstmörkret börjar liksom sänka sig. Vad var det då? Var det jag? Det var jag. Vi säger inte vad det var. There's no business like show business outside. Sa du det? Är du helt slut? Lasse Holm! Jag tyckte du sa Lasse K. För efter det vi hade pratat. Ja. Lasse Holm! Men de är ganska lika. Kom igen nu! Kom igen. Kommer Lasse Holm!